Kaká måste få några löpningar i sig. Han har inte sett bra ut så här långt. Det där gör Roma bra. Och passningen till Baptista hinnes upp och det gör den. Baptista mot Zambrotta. Baptista med inspelet. Risse. De Rossi. Risse. Ja, den går fram. Och här är chansen. Och här kommer målet. Roma 1-0. Mirko Vucinic. Vi talade om lyckotalisman för Roma i matcher mot Milan. Och nummer ett, det är Mirko Vucinic. Han avgjorde ju båda mötena till Romas fördel mot Milan förra året. Och nu gör han mål igen. Risse står för inspelet. Perotta når inte bollen. Inte Jankulovski heller. Och Vucinic smäller in sitt femte mål på